Hallå! Ska vi se, där har vi. Välkomna till ett ny live-podd av Passion för kommunikation med mig, Åsa Melin Mandre. Och mig, Alexander Mejsson. Idag ska vi prata om USA-valet. Juhu! Något som bryter av i coronatider men som påverkas av corona, inte minst. Och om vårt fokus är liksom kampen om synligheten i medierna, om kampanjandet, vem lyckas nå ut med sitt budskap bäst idag. Yes, och vi fokuserar på PR, publicitet och sociala medier. Mm. Så inte själva reklamkampanjandet så mycket. Och vi har fått in lyssnarfrågor som våra expertgäster kommer att svara på. Och man kan också ställa sina frågor under sändningen, eller hur Alex? Yes, så att jag är inte otroligt nonchalant, utan jag håller bara lite koll här för att kolla om det kommer in lite frågor här på live-feeden. Så ställ era frågor på Facebook så får ni svar direkt. Välkommen hit, säger vi till vår första gäst. Välkommen hit, Elisabeth Valentin. Tack. Du höll på att bli Elisabeth Valentin. Det är både och, både funkar. Du driver PR-byrån Crimson Clark, är svensk-amerikan och har arbetat i flera valkampanjer för Demokraterna. Berätta. Ja, man kortfattad, som ni hör, jag växte upp, uppvuxen i USA. Kom till Sverige för som utbytesstudent och som alla andra blev kär i någon och kom lite fram och tillbaka och flyttade här permanent 2005. Och sedan 2005 har jag jobbat i PR-branschen både med corporate communications och public affairs och startade min egen byrå Crimson Clark 2016. Och förutom det har jag jobbat, som du sa, i flera valkampanjer i USA, mycket på grassroots-nivån. Från Howard Dean i South Carolina 2004 till Barack Obama, Virginia 2008. Men även olika svängar i svensk valkampanjen både 2010 och 2014 för Socialdemokraterna. Så man har sett det på båda sidorna hur det funkar i valkampanjer. Vi ska prata lite om vad skillnader de olika varor i Sverige och USA och även mediebilden med dig. Vi är jätteglada att du är här. Vi har ytterligare en gäst, men han är lite längre bort, va Alex? Yes, det är Seth Gilpin från Session USA som kommer berätta lite om hur mediebilden har sett ut i USA då. Ja, precis. För han följer och mäter genomslaget och det gör ju ni på Session. Jajamensan. Och jag har hört en annan rolig grej som ni gör med amerikanska valet som låter väldigt centralt just nu. Det är att ni levererar mediebevakning till Vita huset. Ja, eller rättare sagt så levererar vi ett dagligt brev till presidenten, Daily News Brief, där han snabbt ska kunna få en genomgång av allt som har hänt i världen som kan påverka honom. Och det här har vi gjort, det är tredje ämbetesperioden vi gör det. Så vi har gjort det här i nästan 12 år. Så även till Obama fick det här varje morgon. Mm-hmm. Så kan ni tracka vad han läser och vad han gillar? Det kan vi inte göra, det tror jag. Det hade de stoppat oss från att göra. Gud vad tråkigt. Ja. Ja, men ska vi börja med att prata lite om, för ni mäter ju, vi ska prata med Seth hur det ser ut i amerikanska medier. Vem är det som leder där i synlighetskampen? Men du har ju även kollat upp här med dina svenska kollegor om hur det ser ut i svenska medier. Yes. Vem är av kandidaterna som då heter Donald Trump och Joe Biden? Vem får mest synlighet? Ja, det skulle vara kul att säga att det var en jämn match. Men det är det inte i svenska medier. Trump får ungefär 78% av alla omnämnanden mot Joe Biden som får 28%. Och vi kollar också lite grann på vad vi på sväng svenska kallar prominence. Alltså hur mycket utrymme man får i de artiklarna när man omnämns. Och även där så får Trump mycket större utrymme och nämns tidigare och får mer bilder än vad Joe Biden för. Och sist men inte minst så tittar vi på den kombinationen och också vilket medie det är som pratar om den. Om det är ett viktigt medie eller ett mindre viktigt medie. Och även där får Trump mer utrymme i viktiga medier än vad Joe Biden får. Så att han slår honom rakt över. Dominerar överallt. Yes. Uh-huh. Det man kan titta på i engelsktalande medier så är det faktiskt lite mer jämnt. Där får Trump ungefär 64% mot Joe Biden som får 35%. Och då har vi fokuserat på online medier som är engelsktaliga i hela världen. Okej. Mm. Det är många medier det. Ja. Mm, många länder. Och eftersom jag är gammal medieanalytiker så kan jag nörda ner mig hur långt som helst. Så att om man jämför det med förra valet så kan man säga att det var betydligt jämnare då.
Då fick ungefär Trump 55% mot Hillary Clintons 45%. Nu har ju Joe, eller Trump med sig att han är president, så det medför naturligtvis att han får mer. Men skulle man titta på det under förra presidentskapet, och nu kanske vi går för långt ner i siffrorna, så fick Trump 42% mot Hillary Clintons 33% och Obama fick 25% av publiciteten under den valkampanjsperioden. 2016. Mm. Yes. Mm, jag fattar. Så demokraterna fick ju på helheten mer förra gången än den republikanska. Ja. Och nu så är det tvärtom. Ja. Vad säger du, Elisabeth? Jag blir lite nyfiken vad Bernie Sanders hade för siffror. För vad jag märkte i svensk media var de var så intresserade i den där valkampanjen. Det var verkligen den här favo för att, ja, men du vet, det var lite mer den här svenska politisk modellen och sånt med honom. Så att det var jättemycket intresse i honom, och även efter han hade lämnat racet, man fick fortfarande massor av frågor med honom, för folk får göra koppling till socialdemokratiska värderingar med hans val. Den kan jag absolut inte ta fram så här i huvudet. Däremot så kan jag försöka ta fram den och kanske lägga ut den i Facebook-tråden och se vad Bernie Sanders fick, för att jag känner igen det där att han fick rätt mycket utrymme i förhållande till kanske rösterna. Så det ska bli intressant att kolla upp på. Men känner du igen bilden av att Trump dominerar mer i svenska medier den här gången jämfört med för 4 år sedan? Oh ja, men jag kan säga båda gången han dominerar, men ni vet, han fascinerar, svenskarna är så fascinerade av Donald Trump. De kan inte liksom sluta prata om honom, läsa om honom. Det blir lite speciellt när det blir någon som är ju en kändis och inte bara en vanlig politiker, grund och botten. Så det är klart att han är mer intressant för folk. Och i USA har vi den här speciella relationen, för han var ju en docusåpa-kärnan med The Apprentice. Långt innan han var politiker, man var liksom intresserad av honom som en kändis. Så det är klart att det är fint. Så jag märker att det var ju intresset då, för 4 år sedan. Och då var det mer, vad intressant, vad skojig den här är. Och nu känns det ännu mer, folk är intresserade också för den här allvarig. Och det här påverkar oss svenskar, det påverkar världen. Det är lite mer den här geopolitiska tänker bakom Trump-intresse. Och för 4 år sedan var det mer också, vad skoj, en kändis. Det liksom, flyter lite. Det är väldigt, du syns ju flitigt i svenska medier. Vad skulle du säga att intresset ligger just nu hos redaktioner? När de ringer dig, vad är de intresserade av? Ja, för de ringer mig jättemycket, och det har de gjort väldigt mycket under den här Trump-epoken, kan man säga. Det man märker är att de snäpper upp olika nyheter som blir stora i USA. Och det är ju liksom, det är fortfarande jakt på en bra rubrik och någonting som är klickbara, någonting som ska bli rolig och bra. Så det jag märker ibland är att det är liksom ojämnt bevakning av just valet. Att man kanske har någon stor utspel, att Trump gör någonting någon dag och då ska man absolut prata om det. Vi ska prata om det på morgonsoffa, vi ska prata om det på radion. Nästa dag, det kanske Biden som släpper en intressant policy report eller någonting, men då ska vi inte prata om det, för vi pratade USA-politik igår. Du vet att det blir ibland att vissa nyheterna faller bort och vissa får lite för stor utrymme. Och det är inte någon ideologisk utrymme, det är bara liksom att vissa dagar man pratar mer om USA och vissa dagar man måste släppa det. Det är kanske dagen man har ju en svensk partiledardebatt. Du vet, om det har just hänt, då kan man inte prata USA-politik på bästa sändningstid. Men det kanske någonting som hade hänt den där natten i USA. Så det är lite upp och ner, lite ojämnt bevakning. De verkligen vill bevaka det. Men jag märker också det roligaste vinner. Är det någonting skojig och rolig eller knasig som har hänt, då får det jättemycket uppmärksamhet. Mm. Och om Sverige nämns, förstås, Skandinavien, då är det verkligen, spelar ingen roll i vilken kontext, då är de intresserade. Ja, kanske är skönt också att bryta av coronarapporteringen med någonting annat. Hur skulle du säga att corona har påverkat kampanjerna? Ja, gud, det är ju jättemycket. Jag menar, det här kampanjen skulle, om vi hade pratat utan corona, vi skulle ha haft en helt annan samtal idag. Man skulle drivit hela valkampanjen och kommunikationsstrategin på en helt annan sätt. Och det är så svårt att fatta det i en svensk kontext, eftersom man går ut här på Drottninggatan och folk är ju ut som vanligt, och du vet, man är ju på restaurangen och på butiker, och man glömmer bort att i USA det är många, inte bara folk i riskgruppen, men många olika åldrar som lever lite mer i lockdown på olika sätt, och väldigt många barn som inte går till som har skolan på distans, och alla som har sådana ansiktsmask, och
det blir inte livet som vanligt, och det kan man inte driva en kampanj som vanligt om folk vill inte komma till din torgmatten, eller du kan inte knäcka på dörren på en väljare. Ja, men det blir en helt annan situation. Mm. Vad skulle du säga att de största förändringarna nu när man behöver jobba mycket mer digitalt kanske? Eller... Ja, det är ju det. Liksom, mycket mer digitalt, för du vet, traditionellt här på slutspurtet, man vinner en valkampanj med väldigt mycket grassroots på marken, att man knäcker på dörren, att man har ju kanske någon liten volontärcentrum där folk kan komma in och hämta en skilt, liksom en lawn yard sign, eller hämta broschyrer, och man ringer till folk. Det är väldigt så här traditionella. Man har sådana torgmatten, man politiker som kramar bebisar, du vet, och går från stan och har tal till tal. Att tänka tillbaka, Obama hade någon så här 70 timmars slutspurtet var, ja, men du vet, han var på så många olika städer. Det kan man inte vara så fysisk längre. Det kan man inte. Trump försöker med sina rallies, men man kan inte göra lika mycket fysisk. Alla Bidens events har varit, han har haft events nu, men de är ju distanserade, mindre folk i publiken, mindre, man kan inte liksom ha lika mycket interaktioner, fysiska interaktioner. Så mycket har flyttat till den digitala. Och det tvingar kampanjerna att bli mer kreativa och lekfullt och personlig och autentisk i den digitala miljön, du vet. För det blir den enda verktyg man har att nå ut till väljarna. Hur klarar kandidaterna det, tycker du? Ja, när man både, det är förändrat så jättemycket. Jag tänker tillbaka när vi började, du vet, jag tänker 2008-2012. Facebook var mera, var grassroots. Aktivisterna samlades och man kunde samla in lite donationer och pengar där. Det var inte den här platsen där folk fick alla dina kampanjheterna. Och båda kampanjerna är jätteskickliga med det. Jag tänker tillbaka till, du vet, när Obama behärskade och John McCain inte behärskade det. Liksom den här online, den här sociala medias betydelse. Men båda är ju duktiga på sin egen sätt. Bidens fokus har varit väldigt, väldigt positiv, och de har ju uttalat den här att deras kommunikationsstrategin i digital medien är att komma ut med positiva nyheter, vara en glädje spridare i en väldigt negativa miljö som ofta har en negativ tonfall. Så att båda liksom har ju likadats på deras egen sätt, men det är ändå, det har haft oerhört mycket betydelse när man kan inte knäcka på dörren. Mm. Och det är också svårt för en kampanj, för inte alla är ju online. Och det är en skillnad mellan att träffa en kandidat och krama dem och skaka hand och få en selfie med dem, och att bli bjuden till en Zoom-möten, var du får möta kandidaten. Och, du vet, det blir lika ställt som alla som vi gör varje dag. Du vet, du kan ställa din fråga i chatten. Det är inte samma sak som att verkligen möta den där kandidaten. Och det kan de inte göra lika mycket. Det måste ju vara jättesvårt att få igång ett engagemang inom många grupper när det bara är det digitala mötet, tänker jag. Ja, eller hur? Och någonting som Biden, jag lyfter ett bra exempel vad Bidens kampanj gör nu. Nu sätter jag på lite demokraternas hatt här. Att de har ju sådana surrogater som det heter, sådana surrogates, vilket är ju så här kändisar som stödjer honom och ut och håller tal och sånt. De här surrogaterna liksom partner upp med olika influencers, och de synas på liksom influencers egna, vad det kan vara, liksom kanaler. TikTok och Instagram eller vad som helst. Att få ut dem i kanaler där folk redan är, istället för att skapa nya kanaler och säga här är Joe Biden på Facebook, istället man använder de här kändisar som redan finns och har andra kändisar som gillar Joe Biden som kommer att hälsa på, och det har funkat jättebra. Så de tvingar dem att man måste tänka väldigt nytt, för som sagt, vanligtvis nu, så sent i en valkampanj, den enda man fokuserar på, den enda är ju hur många delstater, hur många ska vi få ut i hur många delstater, hur många dörren har vi knackat på, du vet, hur många samtal har vi ringt, hur mycket, du vet, allt den där foot soldier arbeta kan man inte göra lika mycket. Och även om Trump försöker, Trump har sina rallies, men inte alla vågar gå på en sånt, och han kan inte ha dem inomhus liksom, så det blir en annan valrörelse. Hur viktigt är synlighet i traditionella medier? Nu har ju Trump kört nästan 4 år med fake news och it's a lie, it's a conspiracy. Är traditionella medier
viktigt för valutgången. Ja, de är ju det, men det är lite läskigt när Trump säger så mycket negativt om traditionella medier och säger att de är fake news och sånt. För vem kan man lita på? Du vet, om du gillar Trump, du vet, vågar du läsa de här tidningarna och citera de här tidningarna? Det är ju väldigt skrämmande och läskig utveckling. En annan sak är ju tidigare var det väldigt viktigt, och det kommer jag ihåg när jag jobbade, du vet, 2004-2008 med kampanjerna, att få endorsements från stora tidningar, vad det heter på svenska. Det är ju liksom såna... Att man stöttar en kampanj. Ja, men vi står bakom... Vi, redaktionen på den här viktiga tidningen, står bakom den här kandidaten. Och alla bara, om jag hoppas jag får Washington Post eller New York Times endorsement. Nu fattar man att kanske inte det där som folk... Det är inte det man vinner väljarna, bara för vissa officiella kanaler. Så det är ju liksom, deras roll har förändrats. Men det är också så att medien har blivit mycket mer medveten. En skillnad från förra valet var ju att man kände att vi har någonting negativt att säga om Trump, men då måste vi vara balanserade och säga också någonting jättenegativt om Hillary Clinton, bara för att vara jämlik och balanserade. Och ibland blev det löjligt. Men det var samma sak här i Sverige, att man blev bjuden att nu har vi någonting negativt att säga om Trump, och nu har vi också bjudit Elisabeth Valentin som ska säga någonting Hillary har gjort för dumt. Men ibland är man inte riktigt på samma nivån, och nu är man mer medveten att man kanske inte ska köra, du vet, att väljarna där hemma blir förvirrad om du vet, man kan faktiskt säga att någon har gjort någonting dåligt utan att nämna den andras brister. Så det är lite av en skillnad från 4 år sedan. Ska vi gå över och prata lite om hur kandidaterna syns i amerikansk media, Alex? Det tycker jag vi ska göra. Vi har ändå bett sig att kliva upp tidigt här på morgonen, så att då får vi ställa frågorna till honom. Hi, Seth. Are you online with this? Thanks for getting up early and answering some of our questions today. So let's start with hopefully an easy one. Who's winning the publicity race in the US? Yeah, I don't think there's any surprise when you're starting to look at the earned media coverage that, I mean, we saw it in 2016 with how Trump dominated the headlines. Now he is our incumbent, so Trump, by and large, receives the lion's share of the coverage. I mean, not all of that is good coverage. So there is a lot of coverage and a lot of headlines that Trump is getting, but I'm sure his campaign manager would not like to see some of those stories and some of those scandals being published. So what issues have dominated so far, would you say, if any issues, or is it the candidates in themselves? Yeah, that's something in the state of the election analysis that Cision in the United States is working on. We're looking quite closely at the issues. So we've looked at Pew Research, which is a market research organization here in the United States. So we've taken the key issues that voters care about. And the first is economy. Then you have healthcare. You have Supreme Court appointees. You have the COVID-19 coronavirus outbreak. So looking at the key issues that voters compare about, then we then looked from through a national lens down to a local angle, what the key issues that the media is covering about. And month after month, the economy and COVID-19 receive consistent coverage. It was really interesting. The third most important issues for voters is Supreme Court nominations. And before Ruth Bader Ginsburg's death back in September, that was like one of the least covered issues. Now that's one of the most covered issues. So it's kind of amazing to see as they're currently, as the United States Senate currently right now is going to vote on Amy Coney Barrett, it's interesting now that the Supreme Court is front of mind of voters and is becoming a critical, I mean, it was a key issue for voters going into the election, but now that narrative is being covered across all media formats now. Healthcare also receives consistent coverage, not near as much. But racial inequality is kind of a top 10 voting issue. I think that's the fifth third issue from the earned media lens. And you look at throughout the 2020 campaign, all of the George Floyd and Breonna Taylor and the James Blake, all of the protests that have occurred, the ensuing riots after those protests, racial inequality has become a spotlight issue as well. Okay. Can you see any differences between the publicity for 2016 and 2020? Is that anything you would like to elaborate on? Yeah, I think it's interesting. The 2016, especially for Hillary Clinton, her campaign was rife with
fair or not, many different scandals, and there's whole the emails and the Benghazi that never ended, and James Comey announced he was opening the investigation a couple of weeks before the election. So Hillary Clinton was hit with several scandals throughout the entire campaign, and for Joe Biden, have not seen that yet. There has been no real October surprise, if you will, that has negatively affected the Joe Biden campaign. There was a story about Hunter Biden that came out last week, which many publications refused to cover it because the source of that information was not very reputable. So I think that's one of the big issues that we've seen in 2016 in favor of Joe Biden, is there has not been that Hillary-like scandal. I think another key issue between 2016 and 2020 is the pandemic. Pandemic response is not really a core voting issue. And the fact that it has been going on and the United States' reaction to it was so poorly, I think that is really becoming the most important issue for voters. And I think if Biden were to win, I think the Trump administration's coronavirus response will be a key catalyst to that. Well, concerning this October surprises, Elizabeth, are you nervous? I mean, there are still 10 more days when it comes to Biden. Yeah. The thing is, though, people have already started voting, and especially this time when so many people are doing, you know, voting by mail and things like that. I mean, it's a little late for the October surprise to come. The last October surprise, which was that Access Hollywood tape, I think that came October 7th or 8th, one of those times. And now I think it's just, at this point, it's too late. Too many people have voted. So it makes me relax a little bit. That's yeah. True. And on top of that, too, we're seeing records. I mean, United States voting engagement is very, very poor when you compare to other parts of Western Europe. But we are seeing unprecedented early voting numbers. So that's a really positive sign as well. So are there any variations in how the media coverage the two candidates, or is it the same in all media and outlets? Yeah, that's a really good question. And I mean, we know that there is political bias when it comes to media outlets. How CNN covers something is going to be a little different than Fox News covers something. And you can even go further left and further right from there. So part of our analysis is we wanted to kind of separate some of the bias and look at what historically right-leaning publications, how they're covering and framing the issues versus the left-leaning publications, how they're framing the issues. And it's really interesting to see looking at, so did four searches. We have Joe Biden, so headlines that have Joe Biden in left-leaning media, headlines that have Joe Biden in right-leaning media, headlines Trump left-leaning, headlines Trump right-leaning. And it's so interesting, the flip side, so Biden right-leaning gets more coverage than Biden left-leaning, and Trump right-leaning gets Trump left-leaning gets more coverage than Trump right-leaning content. So it's so interesting. It's not the media seems to be focused not on highlighting either candidate's strengths or what's working well with them. It's on the flip side that they're focusing on some of their flaws and some of their questionable moments as incumbent or Joe Biden's 47 years in policy. So it's interesting to see that it's the opposite of what you would think that's really dominating a lot of these headlines. And how important is this earned media for the campaigns? That's a good question. I think it's open for a little debate. There's been some research that says that earned media and mass media as a whole is impactful on an election. There's been other studies that say it actually doesn't make that much of a difference. Where I think it makes more of a difference, I mean, you look at where audiences, the type of media audience is trust, and more audiences trust than media. So if I read my local newspaper versus reading a national publication like the New York Times, me as an audience, I'm more likely to trust my local newspaper. So I think where it's really important for candidates and where it's really important for voters is what their local media is saying about the election, what their local journalists are saying, how either candidate and their policies are going to influence my community. It's going to influence my state. So I think that is the most important
element of earned media when it comes to the election is what my local journalist is saying about either candidate, who they endorse, how they're framing the issues. And I think that, I mean, there's 5%. I mean, the estimations vary, but at this point in the election, there's less than 5% of voters that are undecided. So I think for the handful of voters that have not made up their mind, I don't think earned media will be the end all be all, but I think it could influence whether they vote Trump or Biden. So Trump is leading the publicity race. It doesn't mean that he will win, or? I don't believe there's a correlation. That'd be interesting. I don't think we have the historical data to back this far and look, but it would be interesting to look like historically, does more media coverage relate to winning the election? I would say no, it does not. So I don't think by looking at the earned media coverage, we can predict a winner. However, I will have a prediction once I'm done with my analysis, but I'm not going to publicly state that today. So if we look at social media, do you have any thoughts around that on the candidates? Yes. So for our analysis, we're not looking at actual tweets or not looking at actual Facebook posts. So we're not looking at what end audiences are saying on social media. We are looking, though, at how frequently content is shared across social media. So I'm looking at, again, all of the earned media articles that I'm capturing using Cision's Communications Cloud, looking at how frequently that content is shared across Facebook, Twitter, Reddit. And again, it's really interesting to see, kind of almost to my last point, that Trump left-leaning content has more coverage than Trump right-leaning content. It's the amount of content that's shared exponentially more as well. So Biden right-leaning content gets more engagement than Biden left-leaning content. So it's, again, that content is being shared exponentially more, that negative coverage for either candidate is being shared exponentially more across social media. Another interesting insight that I found is Biden is around Reddit, and Biden seems to outperform Trump quite significantly on Reddit. I think it was like 6 times more, whether it's Biden positive coverage, Trump negative coverage, compared to Trump positive coverage, Biden negative coverage. Across Reddit, Biden is significantly outperforming Trump. Okay, so for the listeners and viewers that are not familiar with Reddit, it's a forum for, at least in Sweden, it's mostly younger men that are on there sharing links and uplifting and or downvoting different comments, links, etc. So that's interesting that Biden is actually winning one social media. Is there anything new in the campaigns, would you say, this election? I alluded to this earlier, but I think it's, I mean, such a big point that I'll repeat it. I think the biggest shake up between 2020 and 2016, and I mean going back many numbers of elections, is COVID-19 and just having this ongoing pandemic that's killed nearly 250,000 Americans, that's seemingly getting worse and not better, despite it really having our first outbreak back in March. So I think the COVID-19 response and the COVID-19's outbreak and the Trump administration's response to it, I think, is the biggest thing in this election. We're also seeing, I mean, speaking, you described Reddit as being a younger audience. I definitely agree with that. I think that's true. And I think that's one of the reasons why Biden is earning so much more social engagement on Reddit. But looking at the rise of TikTok and, again, attracting a younger audience, I think it's a new social platform that really, I mean, Trump or Biden are obviously not personally using, but seeing this younger generation, these voters that are voting for the first time, use TikTok as a way to have some social activism. And there was Trump had a rally in Tulsa, Oklahoma earlier this year, and by all accounts, by Trump's campaign staff, that the rally was completely sold out. However, it was revealed after the fact it was people on TikTok that were sharing videos and reserving seats, signing up to go to the rally. And it was just a political ploy through TikTok to sell out to the rally. But in reality, it was a fraction full. And there was a lot of ensuing media coverage that came from that.
So we will see if the headline will be the COVID election or the TikTok election. We will remember the 2020 election. So thank you, Seth Gilpin, for joining us today. Thanks. Yeah, my pleasure. I'm really grateful for you all having me. Thanks a lot. Thanks. Elisabeth heter du nu. Jag har bytt namn. Elisabeth, vad tror du? Vad ja, han säger? Någonting han sa som jag vill också lyfta upp. Han pratade lite om lokaltidningar, lokala medier. Och det är faktiskt en av Bidens viktigaste strategier nu i slutspurtet. När de åker till en ny stad, de tycker det är jätteviktigt att man träffar lokala medier, att Biden är med i den här lokala nyhetssändningen eller någonting. Även om den här nationalmedien som är med tänker man, varför tar du tid med det? Men de fattar den här att folk baserar lite deras beslut på vem deras lokala hjältar gillar. Och så det är otroligt viktigt. Så man ser honom också på lokala podcast, lokala tv-sändningar, de här lokala tidningar. Att det där har ju betydelse för att nå ut till folk. Framförallt nu när man kan inte göra de här gulliga lilla house parties som jag tänker vad Obama gjorde, men man kan inte samla grannar på samma sätt som tidigare på grund av corona, då lokala medien kan bli en sätt att liksom vara lite grassroots och lokala, så det är intressant att han använt det. Så det är fortfarande den lokala lägerelden här, ja, den lokala tidningen, nyhetsstationen, ja, intressant. Ja, det är lite mysigt. Det är lite mysigt. Ja, men för man tänker på det, när man sätter på kommunikationsstrateghatten, hur skulle man, jag menar, hur gör man den här? Och det kanske är en utmaning för Sverige om några år här nästa valet. Hur gör man det i pandemins tiden? Hur driver man någonting som är ju både man når ut, men man också säker och tänker på folks hälsa. Och man vill absolut inte göra en kampanjevent som leder till att det blir en spridning på det. Och det är jättetufft. Och de har lyckats ganska bra. Och det betyder också att politisk reklam har haft mer betydelse. För alla pratar om det där håller på att dö ut. Du vet, vem tittar på tvn och politisk reklam? Men nu när alla sitter hemma. Det känns också som att poddandet har exploderat nästan i Amerika kring politiska poddar, eller är det bara jag som är last to the game? Ja, eller? Men inte bara det, det är jättemånga poddar, för alla kan vara en journalist nu, du vet ju bara liksom starta din egen podd, men även man ser med de här kandidater hur de dyker upp i, jag har ju sett framförallt med Biden, han dyker upp i lifestyle pod, kvinnor poddar som når till sådana foruts, du vet, suburban women har blivit en väldigt viktig målgrupp, så är det någonting som suburban kvinnor lyssnar till som kan handla om vad som helst, inspirationspod av någon slags, då ser man ibland politiska gäster, det är tillbaka till vad jag pratade om tidigare, att man tänker på influencers egna kanaler och kommer in antingen kandidaterna eller surrogater i andras befintliga kanaler nu när alla har blivit den expert. Man kan ju tänka att de här mindre influencers nästan blir viktigare nu än de stora. För att man måste just påverka, just använda digitala kanaler och att vem du ska rösta på är så oerhört. Liksom man måste känna trovärdighet för den som säger det. Det räcker inte att det är Opera som säger det. Precis, och traditionellt har det varit en problem för alla valkampanjer när man väljer surrogater. Att det måste vara så här en kändis som måste vara så fläckfri. Man måste nästan, du vet, traditionellt i en kampanj, man kollar mycket, vem är kandidaten, har de skeletten i garderoben? Men man måste ju också göra det med de här kändisar. Du såg det också på de som var med på konventet. Det var ju några kändisar som var ju liksom värd varje kväll på den här konventet. Och det är ofta väldigt konventionella kändis som är så trygg och har ingen jätteskandal i bakgrund. Och ibland kan det vara lite tråkigt egentligen. För de här kändisar man är mest intresserad egentligen att följa och är ju de som är ju lite mer riskfyllda. Så det är lite av en problem i kampanj för att plötsligt blir det en fråga. Vänta, om den där kändis går ut och stödjer Biden, har någon kollat på vad de gjorde för 4 år sedan när det gäller kvinnor och vilken ironin att de är ju ut nu i. Så att det blir också en problem att hitta den perfekta kändis utan att det blir en tråkig kändis. Mm. Vi har fått in en lyssnarfråga. Ja. Så att jag tänkte att vi drar den snabbt. Marita Wengelin från Max Börjare undrar, vad skulle du säga är Trump och Bidens retoriska styrkor och svagheter?
vi måste prata om någonting Trump är ju bra på, för det är så lätt här, både som jag som demokrat men även här i Sverige, vi bara dissar Trump hela tiden. Men någonting han är bra på retorisk är ju att prata i den här enkel vardagsspråk och prata direkt och kortfattig och inte med massor av jargon och du vet sådana politiska ord, utan han pratar den här enkel vardaglig språk som är lättet. Ja, men du vet, han pratar som, jag ofta jämför hans sätt att prata när du diskuterar politik på middagen. Du vet, och du pratar med din galna så här politiskt intresserade farbror. Du vet, det är liksom, det går hem hos folk. Och det, han förändrar också hur alla politiker pratar. Jag tror alla nu är medvetna att inte använda de här komplicerade ord längre och inte prata, bara läsa den här teleprompter längre. Så det är någonting som man är stark, man, eller framförallt var ju för 4 år sedan, var ännu starkare. Hans sätt att vara, ja men det var enkel ord. Mm. Och Biden då? Hans retoriska styrka? Bidens styrka är just storytelling. Hans sätt att berätta, men det vet, hans egen bakgrund och sånt, men på en sätt som han verkligen tar in lyssnare med lite empati och det jag har överlevt, det är lite som du har överlevt, liksom att det blir kopplade till lyssnare och använder känslor. Han är ju en sån känslomässig person som blir nästan så här törögd när han pratar. Och jag tycker han är en fin så här, det är lite av en längre berättelse, men han är ju en bra storyteller. Så en är ju bra på den här förenkla saker på scenen och vara liksom lite så att det går hem hos de flesta. Det blir, och den andra är ju mer den här storytelling och autenticiteten, att det blir äkta och det finns empati där. För det är någonting vi många anklagar Trump för. Det är inte lika mycket empati till väljarna där hemma som man skulle gärna se. Mm. Tror du att det påverkar synligheten i medierna? Ja, det var ju väldigt... Jag tänker för när Trump blev kandidat för 4 år sedan. Och det var 17 andra republikanerna som var med i primärvalet förutom Trump. Hur sticker man ut när det är 17 sticken på scenen? Det hjälper. Har en rolig frisyr. Ja, det är precis det. Tänk för dig själv. När du är i Almedalen och någon har satt dig på världens största panel. Och du tänker, många så tråkiga experter på den här panelen. Och sen mig. Hur kan jag sticka ut? Du sticker ut med kanske lite roliga soundbites. Lite one-liners. Lite, ja, du vet. Och det gjorde Trump väldigt bra. Du vet, alla andra liksom rabblade på deras policyförslag. Och det. Du vet, när han hade sina käcka lilla one-liners, det gick hem. Så det var ju bra för honom medialt. Det blev lättare också för den här journalisten som är där och liksom ska skriva ner vad sa de här 17 och göra lite citat. Han hade den här roligaste, lättaste citat. Mm. Så det hjälpte honom medialt. Nu är det gått åt en andra tonfall, för han pratar bara med sina basväljare. Det är det som skrämmer många republikaner. Att han pratar inte till hela partien och han pratar inte till alla amerikanska folket och han pratar inte till obestämda väljare. Han pratar bara till, är du redan en superfan? Älskar du mig Donald Trump? Nu ska jag säga ännu mer som du kommer älska mer. Han kan inte vända den där budskapet. Det är så viktigt som politiker att man kan prata till olika grupper. Under primärvalet ska du prata mycket till dina kärnväljare. Men under den här perioden, slutspurtet, måste du tänka på folk som inte bestämt sig. Så att, vi måste ju beröra tonläget i Trumps twittrande till exempel, som i svenska måttmätt är ju extravagant, skulle man kunna säga. Även i amerikanska måttmätt, skulle jag säga. Det är inte bara ni som chockeras av de här tweets. Vad tänker du kring det här? Så i början, det som var, nu ska jag säga också någonting positivt om det här twittrande. I början var det så att politiker, innan Trump kom på liksom Twitter-knappen, politiker på Twitter brukade låta deras presssekreterare, kommunikationschef eller någon var ansvarig för Twitterkonto, och Twitterkonto var bara här är en tråk summering av en pressrelease, fast nu tog jag 140 tecken här, och det var inte särskilt intressant, det var inte så personligt, och så det som var positivt, det kändes, det var ju från hans mun, det var, men gud vad kul, han verkligen säger saker, inte bara någon officiella uttalande. Så det var ju positivt, men sen hon fick lite beröm för det och sen hade spårat ur och blivit nästan för mycket för alla. Lite för många för alla, men den argument som många republikanska kompisar säger är ju jag gillar inte alltid vad han säger eller twittrar, men jag gillar vad han gör. Tänk inte på hans twittrande och hans ord, tänk på hans action.
action. Det är det som är viktigt. Och han har åstadkommit A, B, C, D för den republikanska sidan. Det är ju den här argumenten. För det är ju rätt många politiker som kom innan honom som var duktig på att lova saker, men sen var det inte så mycket handling. Så det är ett argument att det är mer handling med Trump, men ja, det är klart. Men även folk i USA, på båda sidorna, höger och vänster, det är ganska få människor som gillar de här tweetarna. Och man ska också tänka, av alla de här människor som följer Trump, bara att du följer någon är ju ingen tecken att du älskar. Du vet, det är ju lite underhållning för många. Folk följer den där kontot för det är kul. Ja, vad var det? 80 miljoner följare. Trump har ju ungefär, när vi kollade, 10 gånger fler följare på sina egna plattformar. Jag tänker det här i huvudet. Hur twittrar Biden då? Jag får liksom ingen bild ens vad han säger. Nej, jag tror han kör lite mer, jag tror lite den här officiella, någon gör det och försöker ge en liten personlig röst på det. Mm. Men det är klart, jag tror Trumps följande, det kan vara liksom alla folk i Sverige. Du vet, det är mer intressant att ha en världsledare, och som sagt, intresset, om jag återkommer till den här valet, handlar om, det är inte bara skoj som det var för 4 år sedan. Man var skojig, vem blir det? Vilken häst? Det är 2 hästar, och vilken häst blir det? Det var så mycket fokus på det, att nu tar vi en liten break från den här som är svensk politik och svensk vardag och pratar lite, vad händer där borta? Och vad skojig, de har 2 hästar och det. Nu fattar man att det är en annan sak, att den som blir USAs president har påverkan för allt som händer här. Och Trumps presidentskap har påverkat Sverige jättemycket. Så därför tror jag att även svenska följer varje ord han säger, för det påverkar din vardag vad han sitter där och bestämmer. Till exempel nu idag, ni kan inte flyga till USA. Vi kan inte göra det, och det är lite på grund av vad han bestämt det. Och när får ni flyga dit igen? Det har man ingen aning. Du vet, det är ganska dramatisk skillnad. Om jag sa till dig för 4 år sedan att du får inte, om inte du har amerikansk medborgarskap, du får inte flyga. Det är lite... Ja, det är därför du det man nog inte trott på. Kanske. Och det är ju någonting som kom till exempel. Det var någonting jag vaknade upp en dag, och då var ju den här på Twitter, och då visste man att den här var... The new regler. Det är ju en fråga, vad gör du här i Sverige? Ja. 10 dagar innan valet. Ja, precis. Det är Trumps fel. Ja. Nej, coronas fel. Coronas fel. Vi har ju snart, det är inte så snart, men om något år, valrörelse i Sverige. Finns det någonting i den amerikanska valrörelsen som du säger att vi tror att vi kommer se mer av här i Sverige? Mer här. Det som är synd lite om vi pratar om det här med att flyga till USA. Vanligtvis brukar alltid de toppstrateger, kan man säga, i en svensk valrörelse, brukar alltid åka över till USA och vara på de här rallies och observera på plats. Det här är första gången man får inte göra det. Och det är synd, för jag tror svensk valrörelse är alltid väldigt inspirerad av amerikanska, för det är en sån intressant modell att följa. Och jag tror man måste ta inspirationen från det. Delvis den här digitalen bara växer och växer. Det är hur vi konsumerar allting nu. Du vet, nu du når folk genom deras mobiltelefon. Och hur gör du det på en personlig, autentisk sätt som kandidat? Det är klart intressant för Sverige. Den andra är, jag är lite så här pessimistisk amerikan här, att man vet inte vad händer med corona här i Sverige. Det kan bli så pass värre här att man inför nya restriktioner. Eller det blir någon ny variant på en virus, eller någon ny virus kommer. Vi vet inte vad en svensk kandidat måste också tänka. Jag kan inte ha den här lilla, vad ni har, de här lilla stugor i valstugor, de här lilla hitor i torget. Det kan jag inte ha. Det är inte säkert för någon att stå där med en kaffe och en lilla flagga eller vad de gör. Så det är klart det är intressant att titta på hur man lyckas med det i USA att ha såna mattan och... så det är alltid mycket inspiration man kan ta. Vad tror du om det Seth pratade om, TikTok-valet? Eller var jag som döpte ut det? Men, så mycket som har hänt i det här valet. Man har glömt bort en av de mest fantastiska coup som han pratade om. Just den här rally i Oklahoma, var alla TikTok-användare köpte på alla platser. Det också visar hur svårt det är att kontrollera när du ska göra en event. Alla vi kommunikationsmänniskor som planerar event, att din event kan vara kapad av en annan sida som kan, du vet, är ju intressant. Och att det är också intressant att de här digitala verktyg förändras hela tiden. Du vet, det är inte bara Facebook längre, och det är liksom en massa andra kanaler som kommer in.
Ja, nej, men det är jättespännande. Och jag tycker det är ju en sak likadant med den här unga människor. Men jag oroar mig lite för det finns fortfarande rätt mycket folk i USA som inte så mycket med den digitala utveckling. Mm. Och hur träffar de kandidaten? Hur, du vet, hur kan de skilja vilken nyheter och vilken? Du vet, jag är lite orolig över det, för det finns fortfarande liksom en digital divide mellan folk som behärskar den här tekniken och inte. Mm. Inte alla kan logga in till en Zoom-samtal för att möta Joe Biden. Nej, precis. Sista frågan. Den enda frågan vi egentligen bryr oss om. Vem vinner då? Ja, men du vet, för en månad sen var jag mer pessimistisk. Men nu ser det jättebra ut för Biden. Men problemen är på grund av corona. Det är många som redan poströstat och kommer poströsta, som inte ska rösta på plats. Och det där systemet kan bli en haveriet. Det är 50 delstater, 50 olika system på hur man poströstar och när de öppnar upp det. Och blir alla de här poströst godkänt, alla de här valsedel. Det är det som jag är rolig för. Så det ser bra ut, ja, men du vet, utifrån siffror för Joe Biden. Men sen är det också så med demokraterna, när vi tror, precis som för 4 år sedan, att det går bra, då är vi lite lat. Vi tänker, det går så bra, han kommer vinna den här delstaten. Jag orkar inte, det är så rör i vårt system, jag orkar inte stå i den här tre timmars kö. Eller jag orkar inte skicka ut rätt papper och rätt plats i tid. Nu satsar jag på tredje partikandidat eller någonting. Så jag lite, det kan inte gå för bra heller. Och det är därför nu alla Biden-strateger försöker dämpa de här, ja, du vet, optimistisk bild som finns att det kommer gå bra för honom. För det är ju det värsta som kan hända om folk inte går ut och faktiskt röstar. Spelar ingen roll om alla säger att jag tycker om en viss kandidat. Så att, optimistisk för honom, men kolla också vad händer med det här, ja, de här röstsystemet är ju det som jag har. Men då hoppas vi då för din och demokraternas skull att ni har lyckats engagera trots att det har skett via Zoom-möten. Det låter nästan som en omöjlighet. Att det blir ett högt valdeltagande. Så där tycker jag vi sätter punkt för idag. Det tycker jag vi gör. Så om man har frågor på det här som man inte har ställt här i Facebookflödet så kan man väl mejla in dem och få svar på, eller hur Alex? Jättegärna. Då kan man mejla mig på alexander.mason@session.com. Och om till dig Elisabeth, hur kommer man i kontakt med dig? Man hittar dig på internet kanske? Ja, precis. men folk får gärna mejla mig, men det är ju så svårt att stava min namn. För Elisabeth, det är svårt att uttala det. Elisabeth med Z och TH. Och sen företag heter crimsonclark.se, men de kan googla fram mig. Stort tack Elisabeth och Valentin att du kom och gästade oss idag. Tackar, tackar. Vad ska vi prata om nästa gång, Alex? Inte 100% säker. Men det jag vet är att vi kommer dela ut ett pris till bästa PR-konsult som har störst digitalt avtryck. Just i slutet av november, 26 november, är det korrekt? Det är korrekt, och det innebär att det kommer ske i en livesändning det här i sociala medier. Så det ska ni hålla utkik på efter. Yes. Så med det säger vi tack för att ni har lyssnat och tittat. Hej då! Hej då!